Tjena allihop! Ska vi se, ska vi lösa Tonys utlandsresa här. Så han får dricka mer sambuca. Så ska vi inte göra. Nu ska vi se. Vi skriver live. Öppnar upp en ny random. Går hit och så håller vi på här. Så kör vi en. Två. Timmerstampen säger 19.21. Klockan säger 19.21. Lycka till då. Good luck everybody. Bye. Rickard Hammarberg, you are the champion.